Ja, alltså Esmeralda är väldigt social. Socialist. Social. Vad är en socialist om inte en person som är väldigt social? Ja, det är ungefär samma ord, men det betyder inte samma sak. Exakt. Ja. Sen tror jag att Esmeralda trivs bra i klassen. Ja, jag tycker det är roligt. Esmeralda, vet du, du behöver inte smara för överheten. Du ska sparka uppåt och slicka neråt. Kom ihåg det. Sparka på lärarna och slicka på... Finns det någon som är mobbad i din klass? Niklas kanske. Bra. Slicka på Niklas. Sen när det kommer till Esmeraldas betyg så ser det ju väldigt bra ut i de flesta ämnen. Hon jobbar på betyg. Jättebra. Okej, men vad är det här? Titta på hennes händer. Dina valkar alls. Om hon nu arbetar så hårt, hur kommer det sig att hon har händer som en liten flicka? Därför att hon är en liten flicka. Barnen måste lära sig betydelsen av kroppsarbete. Kroppen är lika viktig som hjärnan. Vet du vem som sa de bevingade orden? Gunde Svan kanske? Skojar hon med mig nu? Ja. Det var ju Victor Jara, den politiska kampsångaren från Chile. Jaha, inte Gunde Svan då alltså. Vet du, jag kan skicka dig exemplar av boken Latinamerika blöder till er. Jaha, nej, men det, vi ska inte beställa någonting. Oj, orkar du inte ta in förtrycket? Du vill hellre ha dina latte och Angry Birds. Vet du, det här tänker jag inte tolerera. Nej. Och tydligen, inte Esmeralda heller. Vi står tillsammans, vi går tillsammans. Esmeralda kommer inte in imorgon. Det är ju lördag imorgon. Säger du, ja. Fascist.